man kan lägga fram ett val av kläder dagen innan för sina barn, så att de inte behöver liksom fundera och välja på massa, vad är det jag ska sätta på mig. Då har du ändrat standardvalet. Man skulle kunna använda sociala normer. Alla andra barnen har på sig gummistövlar eller de här regnkäpen när de är ute. Ska inte du också göra det? Då har man spelat på att alla andra gör det. Det finns ett bevis för det. Det vill vi vill gärna tillhöra flocken. Det här är poddsoffan. Nyfikna möten om varför vi gör som vi gör. Om vår hjärnas alla kluriga val. Och hur man tänker rationellt. Poddsoffan från AP7.